And a garbage preaching. Hey, you man, turn that off. Hallå? All I do is win. Hallå? All I do is win. Håll käften, det är ingen som förstår vad du säger! Alla boka. All I do is win. Alla boka. Alla boka. Du kan inte vinna ett skit, man. Du kan inte vinna ett skit. Din mun kan inte ens...